Annars då, är allt bra med dig? Ja, om man skulle råka döda en katt, är det då ett mord? Vad fan säger du? Nej, men alltså säg att du stod på balkongen och strök din skjorta. Och så råkade du tappa det här strykjärnet ner där och träffa din katt så den dog. Är Isidor död? Nej, det är inte jag som har gjort det här. Jag frågade en kompis. Vilken kompis då? Men sluta lägg det i. Alltså jag bara undrar, tycker du att kompisen borde lämna in sig själv till polisen? Eller fly landet? Du, snabb fråga. Alltså, är kisshålet samma hål som där barnen sen ska ut? Va? Skojar du? Ja, nej, alltså jag undrar bara om tissefianten ska in på samma hål där kisshålet. Jag frågade en kompis. Vilken kompis? En kompis, han bor där, borta. Vilket hål är det? Men kompisen är väl inte ens här? Eller varför frågar du nu? Aj! Hej! Kristina, hej. Du, är det sant att man kan stoppa en tampong i sprit för att bli mycket fullare när man har... Marcus, är du ensam? Ja, eller... Men jag mår bra. Jag bara undrar om man kan ta en tampong och stoppa den i sprit och sen upp i grottan för att få en billig fylla. Jag frågade en kompis, han är där. Vem är det då? Där. Filma honom? Nej. Han är blyg. På något sätt. Mm. Apropå det, du vet chokladbollar. Tycker inte du att det är jättesvårt att vänja sig med namnbytet? Namnbytet? Ja, namnbytet. Alltså när de bytte namn på det till chokladboll från... Som... Nej, det är inte jag som frågar, det är en kompis. Jag frågar inte en kompis, det är en dum kompis. Dum kompis, ja. Mm. Men om du skulle byta namn på dem, vad skulle du kalla dem? Stina! Mm. Stina! Vad är det? Snabb fråga, om en person skulle råka och gasa i fingret, ska man då stoppa in det i munnen för att det inte ska koagulera eller ska man elda på det? Vadå, behöver du hjälp? Nej, det är inte jag, jag frågar till kompis. Vilken kompis? Ville? Vem ville? William Spets! Vad, känner du William Spets? Ja, jag känner William, vi träffades på Spybar. Okej, vänta, så du såg William Spets på Spybar och sen plötsligt så blir ni jättebästisar och han frågar dig om sitt avhuggna finger. Vad svarar på frågan? Han måste, jag vet inte, jag kollar på Twilight. Jag är så Team Jacob. Jag är så Team Jacob. Ja. Jag har en kompis som har en annan kompis som hade en katt. En katt. Och den kompisen råkade då tappa ett väldigt tungt objekt från sin balkong. Låt oss säga ett strykjärn. Och den föll då på katten. Men i själva verket var det en helt annan person. Det var en väldigt anonym person som hade råkat köra över katten innan med sin moped. Bara, så då begravde kompisen sin katt. Och jag funderar mest på, borde kompisen med mopeden berätta för kompisen med strykjärnet om sanningen? Dödade du min katt? Nej, alltså nej, jag frågade bara åt en kompis. Vilken kompis? Fan vad du ska lägga dig i hela tiden! Det här med att fråga åt en kompis är nog det absolut bästa sättet att ställa en fråga, en dum fråga, en pinsam fråga som du inte vill ställa. Så man säger bara, jag frågar åt en kompis. Ja, det kan ju också bli väldigt roliga samtalsämnen. Så därför har Hampus och fantastiska lilla jag startat en podcast! Woho! Så varje måndag släpper vi ett nytt avsnitt. Och idag är det måndag. Så vi har släppt ett nytt avsnitt. Så ni bara går in där det är typ Radio Play eller iTunes eller... Där det finns poddar finns vi och den heter... Fråga åt en kompis! Så hörni, bara gå in där och prenumerera. Och ställ frågorna som du har, fråga åt en kompis, frågorna på hashtag fråga åt en kompis. Till exempel, varför är min penis gul, Kristina? Är den det? Nej, jag frågar åt en kompis. Ah, okej. Okay. Måndagar! Podcast! Fråga åt en kompis!